Men en låt som vi kan spela som faktiskt påminner om hans vilda musikerliv, framförallt på den sörmländska landsbygden. Den här, alla diktare kan man säga har liksom gjort parodier på tidigare diktare. Och det här bygger på en diktare generationen före honom som heter Frans Bengtsson. Han skrev en låt som heter Balladen om franske kungens spelmän. Och den börjar med Vi har kommit ifrån Burgund. Och då skrev han om det så här, börjar lite mer så här prosaiskt. Vi har kommit från Björksund i Sörmland. Och den heter Balladen om herr Rosenbloms spelmän. Det är kanske mer känd som Vi har varit på turné. Finns det ingen som kan säga var vi bor? Med en själ så lagom sund, i en kropp så lagom lugn, mår vi mycket, mycket sämre än vi tror. För vi har varit på turné och har kommit lätt på snitt. Finns det ingen som kan säga var vi är? Och vi gångar aldrig upp, upp till bergets högsta topp. Inga röda stugor tågar vi förbi. Trots att röta i vår topp, där vi vara Sveriges hopp. Vilket framgår inte denna melodi. För vi har varit på turné och har kommit rätt på sned. Finns det ingen som kan säga på mig? Vi har visor om små troll, 100 flickor och ett dragspel i vår tross. Vi har åderbråk och håll, men vad spelar det för roll? Om vi bara hittar vägen hem till oss. För vi har varit på turné och har kommit rätt på sned. Finns det ingen som kan säga var vi är? För vi har varit på turné och har kommit rätt på sned. Finns det ingen som kan säga var vi är? Vi har kommit från Björksund och vi hittar inte hem. Finns det ingen som kan säga var vi bor? Men från det gröna Odinslund till det gråa Oxelösund har vi bara gått och längtat hem till bor. För vi har varit